Malin Falk är en norsk författarinna och illustratör som har gjort de här helt vansinnigt vackra böckerna om Jotundalen. Den första delen heter Norsken och där träffar vi Sonja som vi ser här på framsidan. Och hon träffar på en pojke i den här berättelsen som inte kommer från samma värld som hon. Det låter ju spännande, så Sonja väljer att följa med honom till hans värld. Och där kommer hon träffa på både troll och alla möjliga andra spännande varelser. Och vikingar, lite överraskande. Det finns också björnar som kan prata. Och annat smått och gott magiskt i den här världen. Böckerna är helt fantastiskt vackra i sina bilder. Ni ser det här. Det är, alltså det slår ju Disney och alla andra nästan. Spännande berättelser och vansinnigt vackra bilder får man i Malin Falks serie här. Det finns lite fler delar, så det är bara att börja läsa på.